hela tiden? Va? Theo, vem är bäst? Är pappa bäst? Är pappa bäst? Mamma är bäst. Wow, Wayne Rooney. Woo. Theo, mamma är bäst. Te är bäst. Vad säger tuppen då? Vad säger hästen? Kossan? Och boven? Och grisen? Och elefanten? Vad säger dinosauriebilen? Och tuppen? Och hästen? Vad säger hästen? Ja. Och vem är bäst? Theo! Mamma är bäst. Vart är Jocke då? Varför säger du Jocke hela tiden? Jocke är bäst. Asså? Jocke är bäst. Nej. Mamma är bäst. Jag är bäst. Mamma är bäst. Jag är bäst. Jaha. Vart är Oliver? Oliver. Är Oliver bäst? Pappa är bäst. Kommer Neo? Ni är bäst. Är Neo bäst? Ska vi peta näsan? Uff. Där. Vad är det? Där. Vad är det för något? Där. Åh, vilken fin.